Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Den här videon är jag faktiskt så otroligt taggad på att spela in. Jag fick för mig att jag ville göra den här videon bara för några dagar sedan. Och så kände jag bara nej, jag måste börja spela in den ikväll för jag är bara så taggad på att påbörja det här. För idag ska jag nämligen prova att göra en sån här read a chapter tag eller read a chapter video. Jag har aldrig provat det innan men jag har sett några stycken och jag tycker de är väldigt underhållande att titta på. Och så tänkte jag nu när jag ändå har en del böcker som jag vill läsa under sommaren så tänkte jag att det är perfekt tillfälle att prova att göra den här typen av video. Så för er som kanske inte har sett en sån här video innan så går det helt enkelt ut på att jag har valt ut 3 stycken böcker som jag väldigt gärna vill läsa. Men jag kanske inte vet exakt vilka jag vill börja med. Så därför kommer jag göra så att jag kommer läsa första kapitlet i alla 3 böcker. Och därefter kommer jag välja vilken jag ska fortsätta läsa just nu. Så, jag har valt ut 3 stycken böcker från min sommar-TBR. Och den första, det är Lore av Alexandra Bracken. Jag har ju pratat om den här nu i några videos. Jag har visat den i en hall, jag har pratat om den i min TBR och lite så. Det här är ju alltså en bok som ska handla lite så om grekiska gudar. Det handlar typ om att gudarna straffas om det är typ en gång varje år, en gång var 10:e år eller någonting sånt. Och då straffas en gud genom att få komma ner på jorden och vara dödlig i typ en vecka eller en dag eller något sånt. Och sen exakt vad som händer då kan jag inte svara på. Det står här på framsidan att the games have begun and she's playing for her life. Så det låter ju ganska seriöst liksom. Och det här är en bok som jag har hört väldigt mycket om. Och som jag som sagt är väldigt sugen på. Jag ber om ursäkt för om det är lite ljud i bakgrunden nu. Jag har fönstret öppet för det är så otroligt varmt idag. Men så den här ska jag läsa första kapitlet och se vad jag tycker om det. Den andra boken som jag har valt är Cinder av Marissa Meyer. Det här är den första boken i The Luna Chronicles-serien och det här är en serie som jag planerar att läsa i år. Jag planerar att läsa alla böcker, jag har dem på min TBR. Så oavsett så kommer jag liksom läsa den här boken någon gång. Förhoppningsvis nu i sommar är ju planen. Men den här vet jag inte så himla mycket om. Det är en retelling på Askungen. Alltså jag tror det ska vara lite så här lite sci-fi-aktigt också. Om jag har förstått det rätt i de här böckerna. Det står på baksidan här att det handlar om 16-åriga Cinder som är en cyborg. Och det står bland annat att de liksom befinner sig i en intergalactic struggle. Så det är väl liksom lite uppe i rymden eller så. Det ska bli väldigt intressant att se vad jag tycker om första kapitlet. För det här är ändå en serie som jag är otroligt nyfiken på uppenbarligen. Jag har ju pratat om det flera gånger att jag är väldigt nyfiken på den. Sist men inte minst så har jag den boken som jag egentligen tror nu i förhand att jag är mest taggad på. Men vi får ju se sen vad jag känner när jag har läst första kapitlet i alla böcker. Vilken som liksom drar in mig mest. Men det här är The House in the Cerulean Sea av T.J. Klune. Det här är en bok som har varit otroligt hypad på sistone. Åtminstone liksom så här på typ Bookstagram och på alltså, YouTube bland booktubers och så som jag följer. Det känns som att alla läser den här, alla älskar den här. Och jag har nämnt det tidigare men jag har typ ingen aning om vad den faktiskt handlar om och det står inte direkt någonting på baksidan heller. Så det här ska bli väldigt spännande att se vad som händer i första kapitlet. Så det här är alltså de 3 böckerna som jag ska dyka in i ikväll och sen se vad jag vill fortsätta läsa helt enkelt. Om jag får gissa så här på förhand så tror jag att det lutar mot Lore eller The House in the Cerulean Sea. Just för att Cinder känner jag ändå lite så här. Det är ändå en serie. Jag kanske inte liksom vill påbörja en serie så här mitt i sommaren om jag inte får läsa liksom nästa del direkt. För tänk om jag älskar den och bara vill fortsätta läsa. Då kanske jag inte kommer liksom läsa andra böcker som jag har tänkt läsa under min semester. Så får jag gissa nu i förhand så står det mellan de 2. Men som sagt, vi får se vad jag känner när jag väl läser
första kapitlerna. Men jag tänker att vi börjar väl med lore, antar jag, eftersom det är den som ligger högst upp. Så jag ska ta mig ut till vår balkong och sätta mig där och läsa första kapitlet, så får vi se vad jag tycker. Okej, nu har jag läst prolog plus första kapitlet av Lore och jag är definitivt nyfiken på att fortsätta läsa. Prologen kände jag att den var liksom ganska förvirrande, alltså det var så mycket som hände och jag liksom läste om flera partier flera gånger för att försöka fatta lite mer av handlingen eller vad man ska säga. Men jag tänker att det nog ska vara lite så att man kanske ska bli lite förvirrad för att sen förstå lite mer när det kommer igång liksom. Det brukar ju vara lite så med böcker att när det är en sån prolog att man liksom försöker hänga med, men man gör ju inte riktigt det för att man inte har hela storyn än. Så själva prologen kändes lite förvirrande, men sen så började första kapitlet som då handlar om Lore, som då är en tjej som bor i New York och som har någon typ av koppling med de här gudarna och det här de grejerna. Det står typ så här att det började här med ett brev från Zeus. Det stod så här att 9 stycken gudar har betrott honom. Betrott, säger man det? Betrayed. Betrayed. Ja, förrått honom. Och för att de har gjort det här så ska de då hämnas, eller han ska hämnas på de här liksom. Så under 7 dagar var 7:e år så får de då gå ner som dödliga på jorden och ja, där ska de då typ bevisa att de förtjänar att vara gudar typ, som jag förstår det. Och då när de liksom kommer ner på jorden så har de en massa jägare, hunters, som är efter och vill jaga och döda dem, som jag har förstått det. Så första kapitlet om Lore visar ju att hon liksom har... Hon har varit med om det här tidigare, sen vilken roll hon spelar i det vet jag inte, om hon är gud, om hon är ett barn till en gud, om hon har varit en hunter, det vet jag liksom inte än. Men det började i alla fall ganska intressant, eller rättare sagt första kapitlet avslutades väldigt intressant så att man liksom, man kom ändå in i det liksom. Och jag vill gärna fortsätta läsa även andra kapitlet efter att ha läst sista meningen liksom i första. Så ja, en bra start. Nu ska jag gå på Cinder och se vad jag tycker om den. Men än så länge känns det lovande i alla fall, vi får se vad det blir av det. Okej, då har jag läst första kapitlet även av Cinder som var cirka 15 sidor långt och alltså det var charmigt. Det var väl ganska lite vad jag hade förväntat mig eller vad man ska säga. Det handlar då om Lynn Cinder som är en mekaniker men även som själv är en cyborg som har ett ben som är en robot eller vad man ska säga. Och när hon då är i sin, vad säger man, i sin verkstad så kommer prinsen dit och vill ha hjälp av henne som mekaniker helt enkelt. Så möts de och ja, hon ska försöka hjälpa honom och fixa hans robot typ. Och ja, han vet inte då att hon är en cyborg eller vad man ska säga. Och sen så slutade kapitlet med att det är någon typ av sjukdom som går som är väldigt farlig, alltså det låter, alltså man vill inte bli smittad av det helt enkelt, typ som pesten liksom. Så det slutar med att en person i
deras närhet eller som fanns på den marknaden där hon jobbade, att hon hade blivit smittad, och så slutade kapitlet. Så det var liksom så här en bra start, en charmig start. Jag tror definitivt utifrån första kapitlet att det är en bok som jag kommer tycka om. Med det sagt så blev jag dock inte lika sugen på att fortsätta att läsa den här som jag blev av Lore. Lore slutade definitivt liksom mer spännande, att jag verkligen ville fortsätta läsa. Medan den här var så här, ja, det var en bra start. Jag tror jag kommer gilla den. Jag gillade liksom skrivsättet och allting. Men det var inte liksom att den verkligen fick mig att vilja fortsätta nu. Utan det känns helt okej att avvakta och vänta. Så den här tror jag inte att jag kommer välja i alla fall. Men nu går vi vidare till den tredje och sista boken och ser vad jag kommer tycka om den. Hej, så där. Nu är jag tillbaka. Hej Sigge. Hej. Jag har läst första kapitlet på alla tre böckerna och herregud vad svårt det blev. Som jag redan har nämnt så Cinder kommer jag inte välja. Som sagt, jag tyckte att det var en väldigt så charmig start. Jag är säker på att jag kommer att läsa den sen, för jag gillade den ändå. Men jämfört med de andra två så var det inte, jag fick inte alls samma känsla och samma sug att fortsätta boken direkt liksom efter första kapitlet. Men som jag nämnde så gillade verkligen sättet det var skrivet och liksom jag gillade ändå starten, men inte lika mycket som med de andra två. Lore, som jag nämnde, började ju otroligt spännande. Alltså det, eller rättare sagt, kapitlet slutade väldigt spännande så att man verkligen bara kände att jag vill fortsätta läsa direkt, och jag älskar ju den typen av böcker. Jag älskar ju sådana liksom bladvändare som man bara liksom vill fortsätta läsa och läsa och läsa för att veta vad som ska hända, att det liksom slutar med lite så cliffhangers eller liksom twister eller sådär liksom. Så den är jag väldigt sugen på. Men sen har vi då The House in the Cerulean Sea som var den sista som jag läste nu, och den här slutade inte direkt så spännande eller så, första kapitlet. Första kapitlet var inte jättelångt heller. Det var bara 7 sidor långt, men grejen är att på de 7 sidorna så hann jag bli supernyfiken. Den kändes väldigt liksom speciell direkt. Den handlade om, eller första kapitlet handlade om ett barnhem med magiska barn, eller ja, barn som har olika typer av magiska krafter, och ett av de här barnen hade råkat skada en av sina kompisar med sin kraft, och då var det en person där, Linus tror jag han hette om jag inte minns fel, Linus ja, och han var där från någon, ja men så typ byråkrati liksom, alltså typ som säg socialtjänsten eller något liksom. Så han var där liksom för att bedöma ifall liksom barnet är farligt eller liksom vad som hände och så vidare liksom. Och liksom, ja, men den gav mig bara en väldigt så mysig känsla. Den gav, alltså den hade redan liksom lite humor. Jag vet inte, jag filmade lite när jag läste och jag tror att jag liksom redan första kapitlet satt och smålog en hel del. Så första kapitlet, även om det var så pass kort och inte direkt liksom spännande så blev jag otroligt, otroligt nyfiken. Så nu är jag väldigt kluven till vilken jag vill läsa, för jag känner att det beror lite på vad jag är mer sugen på att läsa för typ av bok. För som sagt, Lore kändes verkligen som en så spännande bok, en bladvändare liksom, och jag älskar ju liksom alltså grekiska gudar och mytologi och så, tycker jag också är väldigt intressant, så jag tror att den kommer vara väldigt bra. Medan The House in the Cerulean Sea gav ju en lite så mer myskänsla. Så jag vet inte. Jag vet faktiskt inte exakt vad jag känner för. Vad är jag mest sugen på? Det blev jättesvårt det här. Nej, vet ni vad? Jag tror faktiskt jag gör så. Jag väljer The House in the Cerulean Sea. För att jag har
inte jätte... Jag, grejen är att jag har ju semester just nu, men jag har bara några dagar kvar, eller jag har resten av den här veckan kvar, och sen ska jag gå in och jobba en vecka och sen har jag semester igen. Och den här boken känns ändå ganska rejäl, den ser ut att vara ganska lång. Och jag tänker att den kanske kommer vara lite så mer att, vad ska man säga, sätta sig in i och förstå. Så jag tänker att det kanske kan vara trevligt med något lite mer lättsamt, charmigt, mysigt. Något lite mer sånt nu i slutet av min första semesterperiod, så att säga. Sen vet jag inte om resten av boken kommer vara så, men det var den känslan jag fick nu av första kapitlet. Så jag tror vi kör på den här. Ja, vi gör det. Och min tanke är ju då att jag ska göra, alltså fortsätta med den här videon och vlogga lite under tiden som jag läser den här. Så jag tänker att jag kommer läsa den här, försöka läsa den här nu innan jag börjar jobba. Så läser den här nu veckan ut. Det är tisdag kväll idag. Så jag har ju ändå en del dagar på mig att läsa den. Och så kommer jag göra lite så check-ins under tidens gång och berätta vad jag tycker om boken. Och sen så avslutar vi med liksom en liten typ så recension eller liksom lite avslutande ord om boken i sig. Men ja, det känns som ett bra val. Så det här är då boken som jag kommer välja. Och så får ni hänga med nu direkt och se vad jag tycker om den. Hej igen! Det har gått cirka en vecka och kanske två dagar typ sedan jag började läsa The House in the Cerulean Sea. Och jag hade ju tänkt att jag skulle uppdatera när jag kanske hade läst typ ja, första 100 sidorna eller något, men jag har glömt bort det. Och sen så har jag tyvärr inte haft så mycket lästid som jag trodde att jag skulle ha. Det har varit lite sådär på kvällarna liksom att Miliam inte riktigt har kunnat sova och andra grejer som har tagit tid, vilket har resulterat i att jag inte har kommit kanske så långt som jag trodde. Jag trodde nog typ kanske att jag skulle vara klar vid det här laget, men jag har kommit halvvägs ungefär, lite mer än halvvägs har jag kommit nu. Och idag har jag tänkt att sätta mig här på balkongen och fortsätta läsa lite. Det har varit så otroligt varmt idag. Alltså sådär fruktansvärt varmt. Jag tror det har varit uppe i typ 32-33 grader och jag har jobbat hela dagen. Vi kunde inte ens vara ute med barnen på jobbet förutom på förmiddagen. Så vi har varit inne större delen av dagen som tur är. Men det är fortfarande väldigt varmt även inomhus. Så jag är lite småseg och jag borde lägga mig tidigt ikväll för att jag har öppningen imorgon. Men jag vill helt enkelt försöka att läsa ut den här innan jag ska åka iväg. För jag jobbar ju som sagt den här veckan och nästa vecka på måndagen så åker vi iväg och är borta en vecka. Och jag skulle gärna vilja liksom, ja, göra klart den här videon och redigera klart den och allting innan vi åker iväg. Så jag har lite som mål att läsa ut den här nu snart. Så därför tänkte jag att jag skulle passa på och sätta mig lite nu och läsa ikväll. När det ändå, nu har det ju förhoppningsvis liksom svalnat lite, känns det ju som, det är fortfarande otroligt varmt här ute. Men klockan är ändå liksom 8 på kvällen. Så jag tänker att ja, det börjar bli lite svalare och kommer kanske bli lite svalare till innan jag går in, tänker jag. Men en liten update på vad jag tycker om boken så här långt. Än så länge så gillar jag den otroligt mycket. Alltså den har en så himla mysig känsla till sig. Den handlar om Linus, eller Linus eftersom den är på engelska. Men jag säger Linus nu bara för att... och han är, ja men han är liksom en tjänsteman eller vad man ska säga. Alltså, han arbetar i en värld där det finns liksom magiska varelser, men även liksom vanliga människor eller vad man ska säga. Ja men det är liksom lite att de har liksom lite koll på alla magiska varelser och magiska människor eller vad man ska säga.
Att liksom alla som har liksom magiska krafter ska vara registrerade. Och ja, lite sånt. Och hans jobb är då alltså att se över barnhem där det finns magiska barn helt enkelt. Se liksom hur de har det, att de behandlas bra, att de inte är en fara för andra eller sig själva med sina krafter. För det kan ju liksom vara svårt att kontrollera sina krafter. Speciellt när man liksom är ung och kanske inte förstår dem än och inte har fått lära sig att hantera dem. Så han är ja, men som en tjänsteman liksom, som åker omkring och kontrollerar olika barnhem. Och han får då i uppdrag från sin arbetsgivare, eller vad man ska säga, att göra ett lite så klassificerat, en klassificerad kontroll på av ett barnhem. Och det här barnhemmet har då liksom barn med lite, som kanske är lite extra unika, har lite extra speciella krafter och liknande. Och där får han då i uppgift att kolla upp. Så man får liksom följa med honom dit och liksom hans tankar och vad som händer och lära känna de här barnen och allting. Och ja, som sagt, hittills så tycker jag jättemycket om den. Alltså just att den har en så härlig känsla. Alltså den har... Nu vill jag liksom inte jämföra den med Harry Potter, för det är inte alls samma typ av alltså handling eller så. Men just liksom så som jag... Ja, men lite den känslan man får när man ser så här första Harry Potter-filmen eller läser första Harry Potter-boken. Så här att stiga in liksom i en magisk värld. Det är liksom lite samma känsla på något sätt. Att det känns... Ja, men magin känns väldigt liksom fin, eller vad man ska säga. Och sen så är det väldigt liksom spännande att lära känna de här barnen och se liksom när han lär känna de här barnen och kanske hur hans tankesätt förändras lite så. Samtidigt som det är ju lite så, vad ska man säga, hemligheter eller så som man vill ta reda på, liksom vad saker och ting, på vilket sätt saker och ting hör ihop och hur de kopplar samman och sådär. Så som sagt, hittills så är jag väldigt glad att jag valde den här boken. Jag har verkligen tyckt om den. Nu ska jag helt enkelt läsa vidare. Så får vi se vad jag tycker om den. Och jag tänker, eftersom jag inte har så himla mycket tid på mig, så kanske jag inte gör någon mer uppdatering till den här videon nu förrän jag faktiskt har läst klart den. Så vi hörs helt enkelt kanske om några dagar eller så, när jag har läst ut den här boken. Nu har jag läst ut The House in the Cerulean Sea av T.J. Klune. Eller egentligen så läste jag ut den igår, men jag hade tyvärr inte tid att filma någonting efter att jag hade gjort det. Men det betyder också att jag liksom haft lite tid att samla mina tankar kring den här boken. Och jag kan ju börja med att säga att jag tror faktiskt att det här kan vara den bästa boken som jag läst hittills i år. Jag har verkligen fallit pladask för den här boken, vilket känns jättekul. Jag har ju hört så himla mycket bra om den här och jag kan säga att den levde verkligen upp till de förväntningarna. Den här boken var otroligt så mysig, charmig, rolig. Karaktärerna var bara helt fantastiska och relationerna mellan karaktärerna. Jag bara liksom älskade allting med den här boken. Hur miljöerna beskrivs. Ja, den var bara helt underbar verkligen. En otroligt så magisk bok, verkligen. Alltså jättemysig. Och jag har ju redan beskrivit en hel del vad den handlar om, så jag känner inte att jag behöver säga så mycket mer om det, för då kanske jag riskerar att spoila någonting istället. Men det jag också kan säga är att förutom det som jag redan har beskrivit, just det här charmiga, mysiga, så behandlar den ändå också, vad ska man säga, djupare känslor och tankar och frågor. Den behandlar liksom olikheter och lite, om jag vet att det står där på baksidan också, men lite så här ifrågasätta myndigheter. Alltså att man liksom ändå kanske får lite andra tankar, eller vad man ska säga, eller den här personen som det handlar om. Att liksom
inte bara liksom svälja allting som sägs åt en, utan att man får lite andra perspektiv, så kanske man kan säga. Så liksom utöver allt det här charmiga och mysiga så är det ändå viktiga ämnen som beskrivs liksom och som liksom bearbetas hos de här karaktärerna. Så jag vet inte vad mer jag ska säga än att jag tyckte att den här boken verkligen var helt fantastisk. Och just som sagt att den ändå var ganska rolig också. Det var vid flera tillfällen i den här boken som jag liksom skrattade rakt ut. Vilket faktiskt inte hände jätteofta. Så jag bara älskade typ allting med den här boken och jag kan varmt rekommendera den. Alltså det här känns som en sån här bara bok som typ alla skulle gilla. Det spelar typ ingen roll vem som skulle läsa den, så känns det typ som att man skulle tycka om den bara för att den är, ja men den är så charmig liksom. Jättecharmig verkligen. Jag har inte gett den något betyg på Goodreads än, för att jag har inte liksom lagt upp att jag har läst den här boken på Goodreads, för att jag inte ville spoila den här videon med vilken bok det jag har läst. Men jag kan i alla fall säga att jag kommer ge den 5 av 5. För jag tyckte, ja, som ni hör, jag älskade den. Som sagt, det var definitivt en av de bästa böckerna som jag läst i år. Förmodligen den bästa hittills. Så ja, helt, helt fantastisk. Rekommenderas verkligen. Och nu känns det som att jag har upprepat mig en massa här. Så jag tänker att jag ska avsluta videon här. Och helt enkelt redigera klart den och lägga upp den så fort som möjligt här till er. Och sen ser jag fram emot att fortsätta med någon av de andra böckerna. Jag tror nog att jag kommer ta med mig Lore nu. Vi ska ju som sagt åka iväg imorgon och vara borta en vecka. Jag vet inte om det är så att jag kommer ha mycket tid att läsa eller lite tid att läsa. Men hur som helst så kommer jag nog ta med mig Lore dit i alla fall och fortsätta läsa den också. Men ja, jag tyckte det var superroligt att göra den här videon. Om ni också tyckte det var roligt att titta på den, så får ni jättegärna kommentera eller ge en tumme upp, så kanske jag kan göra det någon gång i höst eller så sen igen. För som sagt, jag gillade verkligen det här konceptet, jag tyckte det var superkul. Men ja, med det sagt så är det dags att avsluta den här videon. Jag hoppas som sagt verkligen att ni tyckte om den, och sen så hörs vi i nästa. Hej då allihopa!